Förlåt, men hur snyggt blev inte det här? Det doftar ljuvligt gör det också. Jag kanske har kommit på hur min brudbukett ska se ut. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. Jag sitter här och är egentligen helt slut. Klockan är 20:48 en onsdag kväll den 9 juni. Och jag hade inte alls tänkt att filma för att jag har liksom jobbat hela dagen och sen så kom jag hem och så tänkte jag bara att jag skulle filma lite så material som jag ska göra antingen mitt utro eller mitt intro till min bröllopsserie av. Jag har inte riktigt bestämt mig vilket av dem. Och jag vet inte ens om materialet blir bra eller inte. Men min ambition var i alla fall att jag skulle filma en massa typ flatlays som jag ska göra utro eller intro av. I det sista solljuset som kommer in här vid köksbordet. Och då så skyndade jag mig och så plockade jag på mig massa blommor som vi har i trädgården. Bland annat lite pioner och lite rosor. Och så var jag också cyklade längs... Really? Så var jag också och cyklade längs vägkanten och bara plockade upp lite grönt som jag hittade. Lite hundkex och sånt där. Bara för att jag tänkte att det skulle bli... Jag tänkte att det skulle vara snyggt när jag filmar. Jag ville styla en flatlay med lite bilder på mig och Filip och lite blommor lite sådär. Och mitt när jag höll på att göra det så började jag binda en bukett av det jag hade. Och så tänkte jag att jag vet inte, men det blev typ en helt perfekt brudbukett. Alltså det är typ precis så här jag vill att den ska se ut, fast väldigt mycket större då. Men liksom tänk den här så att den täcker hela mig på bredden och hänger över på sidorna. Så cute! Jag hade egentligen bett mamma att sätta ihop en bukett och det kommer jag fortfarande be henne att göra. Men jag hade tänkt att hon skulle få fria tyglar och göra en bukett så som hon skulle vilja att den skulle se ut. För hon är väldigt bra på blommor och sånt där. Hon är faktiskt på och pluggar handelsträdgård nu också. Men jag måste nog faktiskt ta lite bilder på den här buketten och säga: mamma, jag vill ha en bukett som ser ut så här fast större. Hon är mycket bättre på mig och på binda också så det kommer bli jättebra. Men så det jag har i den här, det är ju någon typ av grönt som jag inte vet om det kanske är någon ormbunke. Jag tänker att det ser ut som någonting som är typiskt att ha som utfyllnad i en bukett. Och det växte här längs vägkanten så det var ju hur bra som helst. Sen så har jag hundkex. Och sen så har jag de här små rosorna då. Som man skulle behöva kapa av lite längre skälkar då. Om man faktiskt ska göra en bukett av den. Eller om man väljer en annan. Vit blomma, I don't know. Och sen så är det bara en sån här liten utfyllnad också. Såna är ju så fina att ha i buketter också. Tycker jag, bara som ett litet spret som sticker upp. Så hur kul? Ja, då har man brudbuketten check. Jag var skittaggad på att börja planera bröllop där i juni och var helt säker på att vi skulle liksom köra på ganska intensivt från och med då. Och så blev det inte så. För det som gjorde att vi inte
gjorde någonting var för att vi behövde sitta ner tillsammans, jag och Filip, och bara så här, skriva upp vad det är som vi har framför oss. Liksom, vad är det vi behöver göra? För så här, vi har aldrig planerat ett bröllop förut. Vi har typ aldrig planerat en fest ens en gång. Så här, vad är det man behöver fixa till en fest? Alltså har ingen aning. Så vi behöver sitta ner med den här bröllopsboken som jag beställde, Johanna Kajsons, en bröllopsbok, och bara så här, gå igenom, för då har ju hon skrivit också så här, vad man behöver göra och hur lång tid innan bröllopet typ. Så då kunde man så här, se också om man var i fas och sånt där. I mellandagarna så bara satte vi oss ner och gick igenom alla kapitel i boken, skrev ner det som vi kände var liksom mest akut just nu, satte en deadline på det, och nu har vi kommit igång igen. Det känns så skönt. Men också en anledning till varför vi inte filmat något mer är också för att alltså, det var ju som sagt skitkul och så här, dokumentera när vi kollar på den här lokalen och allting. Det är ju sånt som är kul att titta på YouTube, men alltså det är så mycket i, framförallt i början av en planering, som inte är roligt att kolla på. Alltså så här researchen och bara så här, när jag sitter och liksom googlar runt efter företag, alltså så här, typ transportföretag, vad finns det för folk som hyr ut grejer och bla bla bla. Eller det är inte kul att se mig mejla runt till alla typ olika typer av vigselförrättare i de närmaste kommunerna och liksom när jag får till svar att allting är fullbokat och bla bla. Sånt är inte kul att kolla på. Nej. Men nu känner jag att det börjar hända grejer. Nu har vi som sagt, vi har bokat vigselförrättare, fotograf, filmare, stället vi ska vara på, och vi har liksom också kollat på hotell till gästerna. Jag tänker att den här videon ska framförallt då från och med nu handla om second hand. För jag har ju tänkt att vi ska för det första försöka låna så mycket som vi kan till bröllopet. Vi ska se vad våra föräldrar har för någonting. Men utöver det så tänker vi att jag ska ju loppa så mycket som möjligt såklart. Jag loppar ju typ, alltså allt i mitt hus är typ loppat. Så varför skulle jag inte loppa allting till bröllopet också? Jag har insett att det jag älskar med loppis är ganska likt det som jag älskar med skaparprocessen också, typ när jag fotar och sådana saker. Att det viktigaste är liksom inte att man får precis det man vill, utan det viktigaste är att man liksom får en utmaning på vägen och att man på grund av den utmaningen liksom låser upp nya så här kreativa dörrar typ. Att man börjar tänka på helt nya sätt, annorlunda sätt. Och det liksom leder till att man skapar saker som man aldrig hade skapat om det inte, så sagt, hade varit en utmaning. Så att jag känner med, nu när jag var på loppis, att så här, jag hade en lite vag så här, vision om vad jag ville ha till bröllopet. Men det har liksom blivit tydligare genom loppandets gång. För man kan ju inte, när man loppar så kan man ju inte bara så här, jag ska hitta exakt den här prylen. För att man kommer inte, alltså hur stor chans att man hittar exakt det man vill ha. Utan man får ju gå på ett ungefär. Alltså jag vill ha kakfat eller jag vill ha tallrikar, jag vill ha glas. Och sen så får man se vad som kommer till en. Och så får man börja tänka utifrån det man ser. Så här, skulle det här passa? Skulle de passa ihop? Och liksom, det blir så himla... Det blir så mycket bättre bara av den typen av process tycker jag. Det är någonting som händer i den processen som gör att jag i alla fall blir så himla nöjd med slutresultatet. För att man blir överraskad över att det blir så bra trots att man inte har liksom bestämt allting i minsta detalj. Så.
jag tänkte att jag skulle visa upp lite vad jag har hittat på second hand den senaste tiden också med till bröllopet. Och vi får ju ha i åtanke då att det är liksom bara slutet på februari just nu, så vi har ju flera månader kvar till sommaren och till bröllopet. Så att jag kommer ju hitta ganska mycket mer än det här. Men det känns ändå så här kul att jag har bara haft bröllopsfokus på loppis nu i ungefär 3 veckor. För att jag är alltid så här när jag är ute på loppis att jag kan inte titta efter allt på samma gång. Jag kan inte ha liksom mitt huvud öppet för precis vad som helst. Alltså det är klart att jag går ibland och inte har någon aning om vad jag är ute efter och så bara oj, hittar jag någonting. Men om jag ska hitta liksom grejer till bröllopet, om jag ska hitta en present till någon, om jag är ute efter någon specifik typ av inredning, så måste jag liksom ha en sak som jag är ute efter. Och så går jag på loppisrunda bara med bröllop i fokus, eller så går jag på en loppisrunda bara med att hitta en present i fokus och sådär. Man kan ju också gå flera varv, alltså första varvet är bara bröllopsfokus och andra varvet så letar man efter en present, men det är lite så jag brukar tänka i alla fall, för jag tycker att det är mycket enklare att se på saker och hitta grejer då för att man har rätt liksom glasögon på sig. Så 3 veckor har jag alltså letat och jag kan säga att så fort bröllopsglasögonen åkte på så öppnades en helt ny värld. Jag bara såg saker som jag inte skulle tittat på i vanliga fall liksom. Så det är kul. Men vi ska börja i alla fall med ett film som jag gjorde för säkert 1 år sedan redan. Alltså bara när vi precis hade förlovat oss. Den är lite dammig nu för att den har stått bara ställd. Och det är det här kakfatet med väldigt fin detalj där uppe. Och vanliga såna här vågade fat. Så att det kommer bli skitfint för vi ska ha fikabuffé istället för efterrätt. Så man ska kunna gå och plocka och det ska vara lite mer att man inte sitter till bord så himla länge som det brukar vara på traditionellt liksom på bröllop. Så att jag tänker lite olika fat och skålar och sånt här som man kan ställa upp muffins och godis och jag vet inte allt som man kan tänka sig. Så den är nummer 1. Sen hittade jag också till fikabuffén det här fatet som är på en fot så här. Så fint tyckte jag. Alltså verkligen egentligen inte alls den stilen som jag brukar köra på hemma. Men det blir nu på bröllopet så blir det väldigt så här gammalt. Jag vill att det ska kännas lite förr i tiden ändå. Alltså. Samma stil är den här brickan som det här fatet som jag precis visade. Lite bättre putsad kanske. Som jag tänkte att man skulle ju ha när vi kör brudskålen. Att man har alla så här glas på. Inte specifikt de här då. Men att hur snyggt att bara servera så här. Man kommer med den här. Eller det står framme på ett bord. Eller liksom vad som helst. Alltså det kommer, skål. Så himla fint. Och så går det som sagt så himla bra ihop med de här. Jag tänker att mitt huvudfokus här kommer vara så här. När det är porslin som typ tallrikar och sånt. Att det ska vara vitt. Gärna med någon liten böljande dekor på. Och att när det kommer till metaller att jag då framförallt så här gillar de här lite smutsiga eller silver detaljerna. Även för vi kommer ha mixed metals. Kommer vi ha, men alltså mest silver tror jag. Och sen även glas. Så att det kommer vara de 3 egentligen som kommer vara men det som jag kommer leta efter till bröllopet. Och sen så när det kommer till färg så kommer det vara i liksom tyger och blommor och sånt där. Så att jag hittade faktiskt igår den här superfina skålen som jag också tänker ska vara på fikabuffén. Men ha godis i eller liksom vad som helst. Till de här kakfaten och skålarna så kan man ju vissa saker så är det väldigt enkelt, typ muffins att ta med händerna. Men jag tänker också att det skulle vara så himla snyggt som en detalj att man kan använda såna här griptänger och ställa. Så att till exempel då om vi har våra kakfat här så kan vi ha som en sån här liten nypa liggande här. Så kan man ta vad man vill ha för någonting. Så jag tänker också till den här att det bara ligger en. Jag tror att jag skulle vilja ha i det här fatet att det är som något smörpapper typ som ligger i grunden och så står det någon fika på. Så ligger det en sån här nypa som man kan plocka. Jag tror det kommer bli så snyggt alltså. Apropå de här tängerna nu så kan vi fortsätta lite på bestick. För jag har nämligen fyndat värsta satsningen utav bestick på Tradera. Så att det här är ett helt set med gamla superfina finbestick.
Och då har jag både så här bröllopet i åtanke men också privat hemma, för vi äger inga finbestick och jag tyckte att dels det skulle vara väldigt trevligt att ha och styla med typ fotograferingar, men också så här till alla nyår och julaftnar och födelsedagar och sånt. Jag uppskattar verkligen att man har så här, det känns som en sån här att man har blivit gammal, jag vet inte, man uppskattar så här att finbestick som man plockar fram och sånt. Så vi har ju en hel del här. Bland annat så har jag de här 3 tårtspadarna som är... Alltså det är någonting med gamla bestick med alla de här fantastiska detaljerna. Älskar det. Sen har vi till exempel också som en sån här fin slev som man kan plocka upp saker med. Sen har vi också en ursnygg glasskopa. Alltså kolla på det här handtaget. Helt en ny silver. Amazing. Jag har just den här också. Det här var inte från Tradera, det hittade jag faktiskt på en loppis. Men lika fint det. Alltså till tårtan. Alltså kolla på detaljerna. De här kanske visserligen inte är till bröllopet, men jag tycker att de är så snygga. Alltså att man ska liksom fiska upp saker ur vätska eller man ska... Sen så tänker jag bara som fin bestick när man äter. Nu har vi inte så att det räcker till 27 personer som vi ska vara på bröllopet. Men likväl, man kan ju samla på sig eller låna. Som vi förhoppningsvis då kan göra utav våra föräldrar. Men alltså hur fina ska man blanda så att vi har... Jag tror att vi har 10 stycken utav de här. Så får vi låna 17. Ja men så det finns lite så här dessertbestick. Lite sånt. Den här hittade jag på Tradera också den här är nog från förra året. Det var inte alls tänkt att jag skulle ha den till bröllopet, men jag tänkte att den passade så bra in med det andra. Så den kommer nog få stå framme. Sen så kom vi in på ljusstakar och jag var egentligen först inne på att jag skulle ha superstilrena ljusstakar. Ja men alltså typ i den här stilen. Kanske modernare faktiskt än så, att de inte skulle vara mässing. Till och med prislapparna kvar på den här. Men det här är faktiskt de enda typ stilrena som vi har. De här hittade jag på Myrorna. Så köpte alla 3. Kommer vara klockrent. Det som förändrade allting var att jag var på en loppis där jag hittade en massa såna här glaskupor för värmeljus. Alltså snälla. Hur fina? Så man bara i ett värmeljus. Så jag har ett gäng i lite olika storlekar och höjder. Och jag tyckte att det blev så himla, vad ska man säga? Lite, alltså jag älskar ju det här magiska och sagornas värld och liksom det här lite, ja men som sagt sagolika grejer. Och jag tyckte bara att de här kändes lite sagolika. Som någonting som man skulle kunna, jag kommer inte ha något temabröllop i och med att det är bara jag som är sagointresserad och inte Filip. Men det är ändå så fint att ha vissa element som bara drar liksom tankarna till att det skulle kunna vara, ja men ett sagobröllop. Men i övrigt så, ja, bara samla på mig alla ljusstakar jag gillar. Här har vi några lite lägre som jag verkligen diggade. Och som jag tror kommer bli så himla snyggt med så här färgade ljus. Alltså hur fint, eller man ska ta en som går lite mer åt det beigea hållet. Alltså bara så snyggt, alltså jag vet inte. Färgade ljus bara. Man tar de här. Alltså det blir så festligt direkt. Sen så hittade jag de här ljusstakarna i jul. För att jag skulle ha i vårt vardagsrum. Men de tänkte jag att man också skulle kunna ha. Så jag tänker att man kanske kan ha guld till exempel på bordet där man äter. Så kan man ha mer tenn och silver och liknande på alltså fikabuffébordet till exempel. För att det är väldigt mycket av de fikabuffé-grejerna som är lite mer silverlooken. Jag har också de här burkarna som jag tyckte var så fina med det här räfflade glaset. Som jag tänkte att man skulle kunna ha godis i också, fylla på. Dock är jag lite osäker på om folk kommer så här palla öppna locket och plocka ur grejer. För det här är ju ingenting som man sticker ner handen i. Så det är väl ifall man kan använda någon av de här tängerna och gripa efter saker. Alltså, man vill inte att det ska vara svårt att få fram godiset. Så man får se om... Jag säger till gästerna att det är bara att ta och liksom hälla ut på tallriken så här. Det är skitbra. Just det, jag har också så här karaffer. Som de här är inte heller som jag hittat nu egentligen. Men som jag har haft hemma för att jag hittat på loppis någon annan gång. Och jag tänkte bara att, alltså perfekt. Och måste inte ha sprit i såna här. Man kan ju ha vatten eller saft eller lemonad, liksom vad som helst. Och servera. Det blir så snyggt i
Just det, apropå tenn och sånt så hittade jag de här igår. Egentligen inga krusiduller eller någonting som jag har på allting annat. Men jag tänker att det kan vara lite snyggt och så här, ja, men ha lite blommor i. Så det inte bara blir glasvaser, vilket jag är lite nojig för att det ska bli annars. Så man kan mixa lite så här. Så vi har 2 saker kvar. Och det näst sista är en polaroidkamera. En sån här Fujifilm Instax-kamera. Vi ska ju ha, här är de färgerna som vi ska ha på bröllopet. Så att jag tänkte att det skulle vara lite kul att ha en blå kamera när vi ändå har, nu är den här väldigt skrikblå liksom. Men i och med att blått ändå är en av våra färger så tänkte jag att vi kan hitta den här på Marketplace för 350 kronor. Så att det tyckte jag var ett steal. Så måste köpa massa film till den här så att gästerna kan bara klicka av en massa på bröllopet. Och så ska vi såklart ha, det är väldigt klassiskt att ha det typ som ett fotalbum som man kan skriva in och så ska vi sätta in de här polaroidbilderna och lite sådär. Min absolut sista sak är inte loppad, men jag har köpt det av en kompis som har som gifte sig förra året. Och jag känner så här att till exempel det här handlar om vigseln. Om man vill ha en portal eller liknande så känns det så himla meningslöst att alla som gifter sig ska liksom för det första bygga upp någonting själv från grunden varje gång när någon annan redan har gjort det en gång. Man kan köpa det av dem. Eller att man så här, köper in någonting nytt bara för en enda dag. Det känns bara så himla meningslöst. Det jag känner bara, så att det känns viktigt för mig. Alltså, varför måste varenda vigsel vara helt unik? Och för andra så känns det som att vigslar är ändå inte unika utan man har ändå sett allting på Pinterest. Så det är ju redan gjort förut ändå. Så vad spelar det för roll om man använder saker som ens kompis har använt? Så tänker jag. Så att vi tänker att vi ska köpa Therese och Magnus bröllopsportal. Så de har liksom byggt den här, ja men vad heter det? Fyrkanten, portalen. Och sen också har de ju haft det här tyget som hänger ovanpå. Jag vet inte hur jag ska visa det. Alltså det är ingen idé att visa det här. Det enda jag vill säga är att det här why not återbruka någonting som ens kompisar har använt eller familj har använt på sitt bröllop. Det är ingen som kommer tänka på det. Så nu har vi hur glad som helst att Therese och Magnus skaffar det här till sitt bröllop så att vi kan återbruka det så att jag slipper springa och köpa en massa meter nytt tyg utan det finns här. Inget fel på det här överhuvudtaget. Och jag slipper liksom, alltså också en grej så att jag slipper tänka på hur jag vill ha det. Alltså jag behöver inte sitta på Pinterest och liksom se 25 000 olika varianter på liksom vigselportaler och jag vill ha allihop men jag kan inte bestämma mig för vilken utan så här, nu fanns den här att tillgå. Då tar vi den. Skitbra. Ett beslut taget som jag inte behövde fundera på liksom. Jätteskönt.